Hallå! Härligt att ni är här igen och kikar på min video. Jag har beställt sushi, eller jag har varit iväg och köpt sushi. Jag köpte 2 stycken vegetarisk sushi för att den här sushin, den är så jäkla god. Jag hittade ett nytt ställe i Sollefteå som gör riktigt god sushi. Stället heter Nakan Thai, tror jag att man uttalar det. Jag kan lägga in text här. De har väldigt bra betyg, så att jag tror att deras andra rätter också är väldigt goda. Men som sagt, jag tror att vegetarisk sushi är det enda veganska de har på det stället. För jag såg att till och med deras vegetariska vårrullar innehåller mjölk, vilket är typ väldigt ovanligt, tror jag. Jag brukar ofta käka vegetariska vårrullar som då är veganska, men jag vet inte varför folk skriver ut vegetariskt fast det är veganskt. Men sushin i alla fall, den är riktigt god. Solomon och Melina är i Sundsvall och hälsar på lite vänner som är på besök här. Jag ska passa på att checka upp det här så ska vi se vad vi ska hitta på idag. Jag har ingen aning om vad vi ska göra. Men det kommer vi säkert på. Det finns massa saker att göra på gården, så ja, vi får se. Postnord har varit här och levererat lite paket till mig. Några saker är till mig, men andra saker är till några andra. Så jag vill bara passa på att säga, jag vet att jag redan har sagt åt er att inte kolla på den här YouTube-videon, Solomon och Melina. Men om ni av någon anledning sitter här ändå och tittar, så snälla stäng av nu. Det är långt kvar tills Melina fyller år. Hon fyller år i november. Men hon har pratat om att hon behöver en ny Konken-ryggsäck. De har en som de delar på och hon skulle vilja ha en egen. Hon har pratat så länge om att hon vill köpa en sån men inte riktigt har pengarna till det just nu. Så att jag köpte en tidig födelsedagspresent till henne. Den här var dessutom på rea, så jag tänkte att jag passar på. Jag vet inte om jag vågar vänta tills november, för det är långt kvar till november, ifall att hon köper en sån här ryggsäck under tiden. Det vore ju skittråkigt. Så jag tänkte att hon ska få den här i jättetidig födelsedagspresent. Och sen så fyller Solomon år alldeles snart, om några dagar bara. Jag vet inte om han har fyllt år när den här videon kommer upp. Till Solomon så har jag bland annat köpt den här. Han gillar ju kristaller och stenar och sådär. Så jag har köpt den här. Bland annat. Den är jättefin. Jag är nästan lite avis. Jag är ju inte så insatt i det här med kristaller och sånt. Utan det är ju mer Solomon och Melina som håller på med sånt. Men så här står det på hemsidan i alla fall. En pyramid i orgonit med ametist, en bergskristall samt kopparspiral. Den sprider en rogivande energi som ger lugn. Kan med fördel användas vid sängen för att främja rofylld sömn. Och det tänkte jag, det kan de behöva nu som tvåbarnsföräldrar, småbarns, tvåbarnsföräldrar. De behöver få bra sömn. Så jag hoppas att den här ska hjälpa mot det. Sen köpte jag en till kristall till honom här. Kolla på den här. Den här är fett cool. Alltså jag tycker kristaller är jättefina. Om den här står det: labradorit har en stärkande energi på såväl det andliga som det fysiska planet. I ett rum eller kristallnät agerar labradorit som skydd och höjer vibrationen. Med dess färgande flash som gömmer sig i stenen hjälper den med kreativitet, astrala resor och meditationer. Och sånt sysslar vi ju alla väldigt mycket med. Meditationer och astrala resor har inte jag testat än, men det är någonting jag fett ska testa någon gång när jag orkar och har tid. Jag tror att han kommer bli jättenöjd över den här också. Jag tror det kommer bli bra det här. Och det var det! Det var det jag har köpt. Okej, det här är typ det fulaste paketet jag någonsin har gjort. Men det här presentpappret, det var så hårt. Alltså det är riktigt hårt papper. Det går ju typ inte att göra någonting. Åh oh, herregud. Snyggt. Nu ska jag gömma de här. Jag funderar på om jag ska ge Melinas present idag ändå. Jag är verkligen så här jättenojig över att hon ska hinna köpa en sån väska innan jag ger henne presenten. Jag tänkte att vi ska åka med återvinningen nu, för att vi har så mycket återvinning. Ja,
en hel del papper och plast och grejer. Så tänkte jag passa på att ta panten och köpa lite mer toalettpapper, för det är slut. Vill du hänga med? Vill du åka bil? Jag och Alvin är ute på en liten promis. Vad är det? Du vill dö bort. Jag hade faktiskt tänkt att plocka på mig lite mer örter. För här på min äng så växer väldigt mycket älggräs. Eller älgört som det också brukar kallas. Det här är då älggräs. Slash älgört. Vad man nu väljer att kalla det. Här har jag en rad med lite sådana ända dit. Sen så har jag en rad där borta på min åker som går ända dit. Så det finns väldigt mycket att plocka. Jag tänkte att du ska plocka lite och sen torka. Så att vi kan ha under vintern och göra te på. Älgört växer i typ hela Sverige. Och trivs bäst i diken eller på fuktig mark. Älgört innehåller salicylsyra och magnesyl, jag tror det är så det uttalas. Som hjälper mot värk och inflammation. Jag har skrivit ner allt jag har lärt mig om örterna. Men jag tänkte läsa innan till så att jag inte glömmer att nämna någonting. Men älgörten då, eller älggräset. Den är febernedsättande, smärtstillande, svettdrivande och inflammationshämmande. Och man använder den här örten mot feber, förkylning, huvudvärk, magåtkommor. Den här kan man använda måttligt mot magkatarr och halsbränna, magsår. Så man kan säga att älggräs är naturens smärtstillande piller. Det hjälper mot väldigt mycket, speciellt liksom inflammationer i kroppen, förkylningar och sådär. Så jag tänkte klippa lite av blommorna och torka och sen göra, man gör te på det helt enkelt. Så jag kommer bara ta min sax och klippa där ungefär och ta själva blommorna liksom. Kolla vilken härlig dag vi har idag. Solen skiner. Det är varmt och det är skönt. Alvin njuter av livet. Jag njuter av livet. Jag älskar verkligen att vara ute och plocka örter. För det känns som att man gör någonting riktigt bra för sig själv, för sin kropp, för själen. Och det känns ju så mycket häftigare att äta medicin eller liksom dricka medicin när man väl behöver det. Och vet att man har plockat det själv och gjort den här medicinen själv. Det tycker jag är riktigt häftigt. Kommer du här nu? Hej! Är det varmt? Åh, det är jättevarmt. Jag ska bara plocka lite till så ska vi röra oss mer hemåt. Nu har jag plockat på mig lite. Skulle egentligen kunna behöva mer. Men jag testar så här till en början. Och torkar det här och ser hur det här går. Hänger du med? Är det varmt? Ska vi kanske lämna dig hemma? Så får du... Ja, det ser lite för varmt ut för dig. Ja, vi gör nog så. Jag har lämnat Alvin inne. Jag är precis utanför gården här. Här är... En till av mina marker. Det är den här sidan och så är det på andra sidan vägen där. Och här har vi någonting som heter rölleka. Så här ser de ut. Man kan känna igen dem dels på klungan blommor så här. Men också att deras blad ser ut lite så här. Jag vet inte om ni ser i kameran, jag är helt bländad av solen. Men bladen är liksom lite taggiga så här. Och röllekan är typ en av de bästa medicinalväxterna vi har. I alla fall i Sverige, som vet inte, det kanske finns andra utomlands. Röllekan kan man använda till nästan allt. Och röllekan kan man hitta i hela Sverige. Växer främst på torr ängsmark och vid väg- och åkergrenar.
Så det här är precis vid vägen här på min äng. Och återigen, jag kommer att läsa innantill igen. Jag kommer att läsa från mina anteckningar som jag har skrivit ner. Alltså, jag har ju skrivit ner så mycket som jag har lärt mig. Allt jag har lärt mig har jag liksom skrivit ner på mobilen och på datorn. Alltså, röllikan hjälper mot så otroligt mycket. Så jag måste läsa inifrån, för annars kommer jag inte komma ihåg allting som den gör. Den är blodstillande, antiseptisk, sammandragande, svettdrivande, antiinflammatorisk, kramplösande och stärkande för våra vener, lever och njurar. Så man använder den här då mot kramp i magen och tarmar, vid utebliven mens, mot hosta, aptitlöshet. Den motverkar förkylning och förbättrar immunförsvaret. Kan sänka blodtrycket och verka blodrenande. Utvärtes så kan man använda röllikan mot svårläkta sår. Den fungerar även bra som medel mot mygg, knott och flugor. Då är det bladen man tar från röllikan och gnuggar på huden tills den blir grön. Och det ska fungera som myggmedel och så. Man ska gärna plocka röllika i direkt solljus som det är idag. Det är jättevarmt. För då har de som mest eteriska oljor i sig och stärker därmed läkekraften. Däremot ska man undvika att dricka eller äta röllikan om man är gravid. För den aktiverar livmodern. Och för personer som är väldigt känsliga så kan röllikan ge en allergisk reaktion. Så det är också bra att tänka på om du är som person som är väldigt känslig. Men då så, då kommer jag ta saxen och klippa av så att jag får blommorna. Så här mycket röllika blev det. Tog lite mer sånt än älggräset, för att röllikan hjälper som sagt mot det mesta. Jag tänker att vi börjar så här med de här två. Vi ska vidare och plocka en sak till. Jag tänkte att jag ska hämta lite blommor från mjölkört. För jag har några stycken här nere. Det växer jättemycket mjölkört här. Runt om, alltså överallt här i Västernorrland. Och mjölkört kan man hitta i hela Sverige i princip. Jag hade tänkt att plocka lite blommor på den och jag ska testa frysa in dem i isbitar. Så får man så här jättefina isbitar med blommor i. De smakar inte så mycket, de smakar lite sött sådär. Sen så är de också jättefina att pynta sallader med och så. De är så här lila, rosa, jättefina blommor. Så det kan man strö över salladen för att göra den... Ja, lite mer färgglad, lite finare sådär. Så fick jag också lära mig från Melina att man kan ta de här skotten, de blommorna som inte har blommat ut än. De skotten kan man ta och steka i olja, tror hon sa. Så ska det tydligen smaka som sparris. Melina är ju expert på det här med ätbara växter. Växter som går att äta och typ göra mat på. Jag däremot är lite mer inne på de läkande egenskaperna av växter och örter och sånt. Här har vi mjölkörten. Ni ser allt det som är lila rosa här. Det är mjölkört. Jag har några stycken på min mark här. Men jag tror att det är här någonstans gränsen går. Så den där marken är nog någon annans. Så jag tänker att jag plockar bara lite blommor härifrån. Från mina blommor. Så här ser då mjölkört ut. Det är jättefina blommor. Det var de här spröna, eller vad man ska kalla det. Innan de här blommar så kan man skörda dem och steka dem. Så ska de smaka som sparris. Man kan äta dem direkt också. Och de smakar... Vad var det jag sa att de smakar? De smakar lite beskt med en touch av surt. De påminner lite om krusbär, om ni har testat det någon gång. Men jag kan tänka mig att det här blir säkert jättegott när man steker det. Men jag vill åt blommorna, så jag tänker att jag plockar några blommor som jag tänkte att jag ska frysa in. De här går ju också att äta direkt ifall man skulle vilja det. Och så plockar jag inte för många blommor på samma planta, för jag ska ju låta lite vara kvar liksom, så att den överlever. Så, då har vi några blommor också. Nu tycker jag att vi är klara för idag. Vi ska in och torka det här. Thank you.
har jag lagt blommorna på en plåt med tidningspapper. Så för alla insekter som satt på har chansen att smita iväg här innan vi kör in dem i torken. Det kommer att ligga så här i några timmar, sen torkar vi. Mels. Hej. Vadå Mels? Jag vet att det är jättelångt kvar tills du fyller år. Ja. Men jag kan inte vänta med den här för jag är så himla rädd att du ska köpa en tills dess. Oj. Så här får du ett paket. Oh my god. Vad gulligt du är. Jag fyller om 2 veckor alltså. Ja. Ja, men du har inte varit tillräckligt snäll för att få paket. Det här var ju hur gulligt som helst. Jag fyller år vinter liksom. Ja. November. Oh my god. Jag är så nöjd att du ska hinna köpa någonting innan. No way! Oh. Det var på rea! Åh, vad du är snäll! Så jag köpte en själv och så såg jag att den gula var på rea. Jag bara, Mels ville ha en gul. Så jag kunde inte låta bli. Titta, jag fick en kocken! Den är ju lika stor som lillebror nästan. Kan man lägga lillebror där och gå på promenad? Ja, precis! Alltså jag älskar så här gul, orange, röd, alltså jag vet inte, naturfärger. Ja, jag köpte en mörkröd. Så jag tänkte vi ska matcha lite med alla våra ryggsäckar. Nice, ja men gud vad kul, då kan vi bara gå om vi ska ut på någonting bara. KKK gang. Nej, så får man inte säga Mels. Jag tänkte att alla koken, 1, 2, 3 koken. Det där var helt fel. Jag öppnade munnen när jag tänkte efter. Ja. Holy macaroni, vilken stor melon jag har köpt. Alltså kolla min hand på den här lilla melonen. Såg du hur mycket den vägde? 17 kilo. 17 kilo! Jag ska äta den på en timme, tror ni jag klarar det? Maybe! Hoppas den är god också. Den förra ni köpte, som den var 10 va? Ja. Den var riktigt god, alltså det var den godaste melonen jag ätit någonsin. Samma här, alltså den hade jag nog kunnat trycka, men jag vill inte vara liksom så här. Jag vill inte att ni skulle tycka någonting, så jag bara åt lite grann, jag hade kunnat vara. Så bara ser man dig på nätterna, du bara sitter här i mörkret och käkar melon. Man kommer krypande så. Vill du kanske ha lite mat? Ja, det är klart du skulle ha mat. Det är klart du skulle ha det. Varsågod. Wow. Nu är det dags att torka örterna här, eller örterna, växterna, blommorna här. Jag har fått låna Solomon och Melinas tork. Den ser ut så här, eller så här ser den ut när den är fullastad. Jag funderar starkt på att köpa en sån här, eventuellt en torkugn. Jag ska testa det här den här gången istället för att hänga upp i buketter och torka. Det funkar jättebra, men jag vill också testa använda en sån här tork. Jag var tvungen att googla lite, för jag har ingen aning om hur man torkar örter och sånt i den här. Men den ska torka på 30 grader helst. Den här verkar bara gå ner till 40 grader, så vi kommer att köra 40 grader och så ska det torka i ungefär 10 timmar. Det ska bli spännande att se how this works. Ni kanske kan se skillnad på vissa rödlökor. Det finns vita och det finns rosa, men båda kan användas till medicinsyften. Grader. 10 timmar, let's go. Jag kommer ju vara tvungen att ställa klockan på i natt för att sätta stopp på den rackaren, så jag skulle kanske ta ner lite mer. Nice, det här kommer nog bli superbra. Jag vill bara passa på att tipsa er om boken Häxans trädgård. Från den här boken har jag lärt mig vilka växter som är medicinalväxter. Hon som har skrivit boken, Hella, hon har liksom listat ett gäng läkeväxter. Så i den här boken kan man lära sig om de olika växterna och så. Det står liksom vad medicinska användningen är, både invärtes och utvärtes, och lite varningar ifall
man är gravid och så vidare. Och så står det lite beskrivning om själva plantan och sådär. Det enda som har varit lite negativt med den här boken är att jag tycker inte att det har funnits tillräckligt med information om växterna. För jag har varit tvungen att behöva googla och titta runt på YouTube och på internet och liksom fått lära mig ännu mer saker om vissa typer av läkeväxter som jag har varit intresserad av att lära mig. Men den är jättebra om man vill liksom lära sig grunden i liksom vilka läkeväxter det finns. Men den har varit jättebra och lärorik. Det är här jag liksom har kikat igenom och bestämt mig för vilka medicinalväxter jag vill gå ut och leta efter och vilka jag vill göra medicin på. Det finns som sagt jättemycket olika läkeväxter och många av dem har typ samma läkande egenskaper. Så man får ju typ välja vilka man känner känns bäst, helt enkelt. Men den vill jag tipsa om i alla fall. Okidoki. Det är dags för mig att fota allt det jag ska sälja. Jag har skjutit upp på det här så himla länge för att det är jättetråkigt att göra. Jag kommer lägga upp alla mina saker som jag säljer på min Thais-profil. Jag länkar den ner i beskrivningen. Jag är lite osäker på om jag har hunnit få upp alla grejer på Thais när ni ser den här videon. Det beror på hur mycket tid jag har på semestern att göra det här. Men se till att följa mig där så att ni inte missar när jag lägger upp. Jag har ju 3 kartonger fyllda med grejer som jag ska ta och fota nu. Det är lite kläder, det är lite prylar, lite allt möjligt. Så det är bara att köra. Jag är inte sugen alls. Det har gått 2 timmar och jag har hunnit fota 1,5 låda. Det börjar skymma ute och min mobilkamera, bilderna blir bara sämre och sämre ju mindre ljus det blir. Så att jag kommer fortsätta med resten imorgon istället. Men hela den här är fotad. Det här är vad jag har kvar av den här lådan och här är det som jag har fotat från den lådan. Så jag måste separera det så att jag kommer ihåg vad jag har gjort och vad jag inte har gjort. Och så har det blivit lite mer kaos här igen. Men det är så det blir när man håller på med sånt här. Eller hur? Oj, vad den där svansen går. Den där svansen går jättefort den. Vi är ute på sista kvällspromenaden. Hörru, var ska du någonstans? Alvin, hörru, kom igen. Jag har varit uppe sent och gått upp tidigt så jag har inte sovit så jättebra de senaste dagarna. Men ja, så vi ska gå och lägga oss lite tidigt. Alltså kolla vad otroligt fint det är ute. Solnedgången är här borta och det blir så här, ja men lite persikofärgat på himlen. Lite rosa på vissa ställen, men mest persikofärgat. Det är så otroligt vackert. Vad gnäller du om? Du får göra hur mycket du vill, gå hur mycket du vill. Varför står du bara där? Ja, du bara står där. Vadå, vill du gå hem eller? Ska vi gå hem? Är du klar med promenaden? Jaha, du var klar med promenaden, okej. Vi hann ju bara typ halvvägs ner till vägen. Hörru du, vad du är långsam. Du är jättelångsam. Oj. Han är så himla långsam när han har långlinan på sig. För då tar han tid på sig att nosa på exakt allt. Medan när vi har annat koppel på, då är han nästan för snabb. Då får jag springa för att hålla takt med honom typ. Är det någon som ska få mat? Ja, det är klart någon ska få mat. Okej. Okay. Bye bye.
Jag ska ta och avsluta vloggen här nu, men tusen tack för att ni har kollat. Det värmer mig av att läsa alla era kommentarer och allt sånt där. Jag vill bara att ni ska veta att jag uppskattar er otroligt mycket. Så hörs vi igen i nästa video. Okej, okay? Bye bye!